Programmet presenteras av Vilborgs fastigheter. I förra programmet så avhandlade vi småklubbsfotbollen och Eskils minne. Vi gjorde det i raketfart. Den här gången så handlade det lite om landslaget och lite om Jonas Olander. Välkommen hit. Tack. Om ungdomsverksamheten i HIF. Strax mer om det med Marjan. Också välkommen såklart. Tack så mycket. Det var så Sverige-Danmark i parken. Jonas Olsson, enda nordvästskåning i startelvan den här gången. Visst var det så? Och kanske den enda som gjorde avtryck i den landskampen, i det svenska laget. Ja, vad betyder hans insats framöver? Det betyder att Erik Hamrén kommer få ett alternativ bakom, som jag tror fortfarande är det givna. Det borde inte vara det givna paret Mellberg och Majstorovic, eftersom Majstorovic har haft en rätt haltande säsong i Celtic. Medan då Jonas Olsson möter ju världsforwards vecka efter vecka, och framförallt så har han ju två tränare i West Bromwich som har trott på honom. Det är inte så liksom att när Roy Hodgson kom in här så strök han, utan det är fortfarande ett av de första namnen som Hodgson skrev upp på laguppställningen. Så jag tycker faktiskt att Jonas är ju trea nu i kön där ju. Du har blivit sportchef hastigt och lustigt i HIF, och då pratar vi naturligtvis om 5-åringarna upp till 19-åringarna. Stämmer. Ungdomsansvarig kan man också säga, yeah. I HIF. Det låter som en komplex roll. Det är väldigt åldersspann. Om du skulle beskriva din roll i HIF. Jag tror det mer handlar om att ha ett övergripande ansvar för det fotbollsmässiga. Att hålla ihop den röda tråden, att se till så att vi tränar likadant, spelar likadant och har samma inställning till vad som är viktigt. Det tror jag mer det handlar om. Det är inte att jag, det är inte så att jag ska ner och röra i allting, utan det handlar om att ha ett övergripande ansvar och fortfarande vara delaktig på planen och jobba med ledare och spelare och allting. Så när det gäller kommunikationen mellan ungdom och seniorfotboll, vilka spelare som ska upp? Jag kommer väl säkerligen vara delaktig i det, men det, jag vet inte riktigt i dagsläget hur organisationen kommer att se ut. Om det kommer att finnas en spelarutvecklare som Lars Backerud hade den rollen i år, som jobbar med A-laget men som är delaktig på ungdomssidan. Det vet inte jag om det kommer att finnas en sådan. Mm. Ja, han försvann ju hem till Norge, Lars Backerud. Och vad jag har förstått, så får du väl rätta mig Jonas där. Men det har väl funnits lite frågetecken hur ni ska jobba från ungdomar upp i seniorverksamheten. Om jag säger att det har funnits en otydlighet, vad säger du då? Det är viktigt med tydlighet. Det tror jag är helt avgörande, för oavsett vilken roll man än har så måste det finnas en tydlighet och en kommunikation. Hur den har funkat mellan A och Lars, eller var han skulle vara, det kan jag inte svara på. Men vad har du för inflytande när det gäller spelare som nu ska upp i A-truppen? För varje år är ju ambitionen att flytta upp någon. Det blir väl en diskussion här framöver, hur exakt min roll ska vara i den. Finns det en spelarutvecklare så kommer han väl att vara väldigt delaktig i det, kan jag tänka mig. Samtidigt så är det klart att jag kommer ha ett visst inflytande. Det måste jag ju ha, annars är det ju meningslöst. Mm. En av alla de som faktiskt har fått chansen i år och tränar med A-laget och delvis suttit på bänken är ju Matti Frey. Det har ju gått väldigt fort från... Jag var i I-17 och direkt upp i I-19 och sen direkt upp och tränade med A-laget redan i vintras. Sen tränade vi lite då och då med dem. Sen blev det mer och mer till sommaren. Sen var det någon match på bänken där. Så ja, det har gått fort och det har varit väldigt kul och lärorikt att vara uppe och träna med så bra spelare som det här. Matti Frey, lovande har man förstått. Absolut, en av många. Men nu står vi där inför en säsong igen där det handlar om Champions League-kval, precis som för 12 år sedan. Vad finns det för faror här då när vi pratar om ungdomsfotboll, när det gäller bredda truppen och den här ambitionen som klubben har, när det samtidigt pratas om Wanderson och det ska spetsas till? Vad säger du, Marjan? Faran är ju när du tar in bara spets är ju att det andra sätts lite grann på vänt. Och Helsingborg plöjer ju ner rätt många miljontals kronor i den här ungdomsakademin. Och utfallet de senaste säsongerna har vi, och det är ingen kritik mot Jonas och det jobbet de gör, absolut inte, utan det är för att man har valt kanske en väg, klubben har valt en väg där vi satsar på etablerade spelare. Men då får man gå ut och kommunicera det till sina ungdomsledare, att i första hand så är det etablerade, det är spets vi tar in. Men hur reagerar dina talanger på när det köps in färdiga spelare när ni samtidigt har en av Sveriges bästa ungdomsspelare?
verksamheter. Så det är ju klart att signalen, det är den som är avgörande. Den är avgörande för våra unga spelare, den är avgörande för unga spelare som vi vill ha hit i 16, 17, 18 års åldern. Vilka spelare är det? Vi vet de här fem spelarna som nu har fått med och nosat lite, men vilka spelare blir bofasta i A-truppen tror du som kommer från era egna led till nästa år? Om du får säga lite. Jag vet, alltså ska jag vara helt ärlig så vet jag inte om det finns någon eller några. Den diskussionen förs ju på högsta nivå såklart med A-lagstränare och Jesper Jansson och liknande. Det finns ju ett antal spelare som du själv nämnde som har varit uppe och nosat i år och tränat en hel del med A-laget, spelat U21, varit på bänken i A-laget. Och det är de som kanske framförallt är aktuella, och då pratar vi om William Kvist och Matti Frey, David Svensson, Jesper Björkman, ja, med några till. Men de behöver inte tillhöra A-truppen för att spela matcher bevisligen? Ja. Utan det så funkar det ju inte. Utan det är ju antingen så tillhör man A-truppen eller någon annan trupp, men när det då krisar till som det gjorde i somras så var det ju många av dem som var uppe och kände på det. Vad heter morgondagens stora stjärna i HF om något år, tror du, som inte har sett riktigt än? Elias Andersson. Han är 15 år. Hur gick det med det där? Han var iväg till England. Han var i Aston Villa i 10 dagar och ja, som det är i de här åldrarna så bjuder ju engelska klubbar och även andra klubbar ut i Europa in spelare hela tiden. Mm. Och vad det sen innebär, det vet ju varken vi eller Elias kanske vet, men vi vet inte i dagsläget. Utan han har varit där i 10 dagar och fått känna på det, och det har varit jättekul och jättespännande tycker han. Sen får vi se var det landar. Och de börjar bli lite fler och fler, de här som nu, jag ska inte kalla dem lyckosökare, men de som testar utomlands. Det kommer förfrågningar hela tiden. Och ni är positiva till det så länge det inte inkräktar på säsongen? Vi är jättepositiva till det så länge det inte inkräktar på säsongen. För då skulle vi kunna ha spelare borta varje vecka, och det funkar inte i vår verksamhet. Nej. Vi är också positiva, eller rättare sagt, man ska säga, det finns en viss... vi vill se till så att man inte är borta 10 gånger på ett år. Mm. 2-3 gånger är jättespännande. Jag tycker det är bra att Jonas säger just detta, att man är positivt inställd till att de faktiskt går ut och testar med klubbar. För vi har målat upp i svensk fotboll om att det här är det, alltså någon slags demoniserad bild av att åka utomlands när man är ung. Men det är precis som vilket annat, alltså om man åker ut som au pair eller man ska jobba som bartender i Belfast i unga år och testa vingarna. Nej, men alltså jag menar, det finns ju faktiskt, vi tar alltid fram de dåliga exemplen, ja. Men det finns ju bevis. Ta Martin Olsson när han åkte från Högaborg direkt till Blackburn. Det finns ju de exemplen. Det kanske det mest lysande exemplet. Ja. Tyvärr, vi måste faktiskt stänga butiken. Den här diskussionen kan vi fortsätta på hd.se för den delen bland kommentarerna där. Säg gärna era mening om när det är för tidigt att sticka och så vidare. Nästa vecka syns vi inte här i 24 fotboll, utan det syns vi i Sportsnack som just nu håller på att formas. Vi avslutar med de här bilderna. Tack för att ni kom. Tack själv.